God morgon! Idag har jag en alldeles speciell gäst med mig. Vem är du? Emelie heter jag och jag är Linnes syster. Jajamän, så min syster har kommit hit. Vi ska dra ut och fiska lite abborre och gädda. Får se, det blåser väldigt mycket. Så vi får se om abborren är på hugget eller inte. Men jag tycker vi drar ut i båten och kör. Ja, kör vi. Let's fish! Då är vi ute, första spotten här. Abborren jagar här i bakgrunden, så vi måste skynda oss lite. Men jag tänker att vi börjar med två olika beten. En börjar med en jigg och en börjar med ett hårbete. Så vi ser vad som levererar. Men nu kör vi igång. Då är vi igång. Emelie tar sina första kast här. Hon använder ett spö, en revokombo. Med 10-30 gram. Med en 0-15 lina. Idag går vi ut efter både gädda och abborre, så hon kör en ståltafs längst ut. Det är satt första för dagen. En abborre. Äntligen. Jag har haft på lite fisk har jag nu, men de har inte velat ta ordentligt. Men nu så. Så där hör ni, en liten abborre. Alltid en början i alla fall. Så jag får simma hem. Jag tar mig till. De här, Pulse Spintail från Abu Garcia, har vi fått några stycken att testa faktiskt. Så det här ska Emelie slänga på nu. Fördelen med det här betet mot en spinnare till exempel, det är att hela betet inte snurrar, utan det är bara skärten. Så linan snurrar inte upp sig som det ofta kan göra på när man fiskar med en spinnare. Så det här är ett stor fördel med det här faktiskt. Får vi se om det levererar fisk också. Så att nästa lilla parvel. Nu är det Emelies tur faktiskt. Kan jag tycka. Ja. Sådär. Nu är vi på en ny spot. Hoppas vi kan få lite fisk. Emelie har inte lyckats dra något än. Det kommer. Han tog på en Abu Pulse Spintail. Yes. Jajamän. Nyss en liten abborre också. Samma. En gädda, ska du hålla? Nej, tack. Jo. Vad hände, Emelie? Jag fick en fisk! Jajamän. Hej. En fin gädda. En fin gädda. Och tappa lite abborre precis också. Ja. Jajamän. Perfekt, nu går det bra. Nu får jag gå hem. Yes. Jag bytte till gäddspöt en stund, för att det var ju bara huggit två gäddor idag här, så att smacka på en på Westin Swim. Ganska omgående i gräset. Roligt. Bra, snyggt. Tack så mycket. Han var helt rabiat. Det är fan 115 000 mysiga. Nej, men vad fan. Yes! Nästa. Den här känns lite större faktiskt. Oh, den är stor! För att vara här. Jävlar! Den är ganska fin. Den är jättetjock är den. Oj, vilken tjockis. Ja, oh, faktiskt. Jävlar. Oh, snyggt! Där ni. Äntligen lite bättre fisk. Det är min största fisk jag har hållit i den här sjön faktiskt. Han har en skada här också av något. En gammal lekskada kanske. Vad fick du den på då? På en Westin Swim i pikefärg. Ja, fy fan vad roligt. Snyggt. Så nu ska vi ta ett kort på den här, så får simma hem. Jag satt nästa. På Westin Swim. I färgen. Pike, återigen. Sjukt lätt fiskat bete, kasta långt, få mycket fisk. Ja, det är ett bete som är otroligt bra. Kanske dags för mig att byta. Även den här lite skada. Bra, snyggt. Jag tror att jag får en fisk här. På
På gäddspöet. På gäddspöet. Stopp, så räcker. Vad vill du mig kompis? Varför är du så arg? Jag ska bara låna dig en kortis. Snyggt! Yes. Är det en svår att fiska med? Det är som en nej, lätt. Kommer långt. Ja, bra. Lätt. Hur fiskar du den? Hur menar du? Ja, vad gör du? Du kastar ut? Jag kastar ut, vevar, gör korta pauser. Och det är de korta pauserna som gäddorna har huggit. Precis. Så, bra, tack för tipset Linus. Jajamän, tar vi fler? Jajamän. Kom, kompis till mig. Vad fan händer? Fisk igen! Jag tror jag ska köra samarbete som oj. Jag började. Stod det här inte, men... Han kämpar mer. Ja, han är nog din största verkligen. Okej, jag får ta bort den här också. Har jobbat. Snyggt! Kul! Japp, då tar man ledningen. 5-4 i gäddorna. Yes. Yay. Snyggt. Sen ser man hem då. Japp. Hej då! Här. Snyggt! Och så säger du också. Jag sa verkligen det här kastet, jag har det. Vad sa jag ens? Ja. Jag sa typ såhär, jag känner i utkastet, nej, nu får jag en, nu får jag fisk. Jag känner i utkastet, kände jag, sa du. Ja, jag gjorde det. Ja, och du, uppenbarligen sant också. Du är utklassad av syra. Kul! Vi fortsätter! I belong. Sådär då, maten är serverad. Lite feta ost, kallskuret, potatissallad, lite såser. En kola som åker i vattnet. Kall kola vattnet. Men nu får du lösa det här. Nej. Jo, nu har du fått så många. Nej, men det vill inte. Nu har du fått så många. Och sen så ja. Och sen skaka bara. Skaka. Mer. Så, snyggt. Yes. Bra jobbat. Det var inte så svårt. Gött. Nummer 6. Jajamän. Nu är det närmare 20. 18 fisk i båten. Nu kör vi. Och sen, ett största tips är väl egentligen att fråga folk om tips. Våga fråga folk. Våga fråga oss på Instagram. Vi svarar på allt vi kan, eller vi svarar på allt. Fråga i din lokala fiskebutik. Fråga din granne om man fiskar. Liksom våga fråga folk om tips. Folk är inte snåla med tips. Kanske snåla med deras bästa platser. För det vill man inte alltid berätta. Men man måste våga fråga om råd. Man blir inte bättre annars. Det är därför jag gillar att fiska med mycket olika människor. För man lär sig mycket av folk. Liksom. Man är inte bra på allt. Och man är aldrig fullärd. Liksom. Och speciellt inte inom fisket. Så det är ett tips. Våga fråga folk. Nummer 12. 12 gäddor. Fyra, alla har varit skadade faktiskt. Ja. Fyra kontakter på fyra kast har jag haft. Två fiskar upp, två tappade. Så nu verkar de vara igång igen. Gött. Roligt. Bra.
båten! Äntligen! Vi har kämpat en stund, men fisk nummer 30 nu i båten. Det var vårt mål. I morse var det att få en fisk, men... Så sen, där vid lunch var sen det? Sen vid lunch, som sagt, vi skulle få 30. Vi hade... Vid lunch hade vi 20 fisk, 19 fisk. Men ja, men något sånt. Så, ja, det är roligt. Ska jag få se vad hem, ska vi se om vi kan dra lite abborre nu istället. Så, ja. En liten, men naggande god. Jag med. Tack, Linus. Bra jobbat. Ja, gjorde vi bra. Ja, det blev ett PAB på abborre. Bra avslutning på den här dagen. Fisk 33 uppe i båten. Snyggt! Ja. Har vi se här. Gött. Hur bara han hoppar sig. Ja. Ja, mitt sista kast för dagen bjöd på den här lilla sötisen. Min femte abborre. Helt klart den minsta, men den räknas. Ja, vi drar mot bilen, så ses vi där på en avslutning. Då är det slut för idag! Ja! Det har varit sjukt roligt. Det började ganska segt, två första 2,5 timmar så lyckades vi bara två små abborrar. Sen bytte vi grynna och då lyckades vi. Då ja. Hittade vi fisken. Ja, 37 fiskar totalt uppe i båten. Väldigt bra faktiskt. Har det varit roligt? Jättekul. Ja. Superbra. Nytt PV på abborre. Japp. Hon får dispens och inte behöver bada nu. För nu ska vi hem och äta middag. Släkt och vänner tänkte jag säga, men familj. Ja. Ha, gillar ni det ni såg så tummen upp här nere. Jajamän. Och jag tycker att lyckas vi få 500 tummar upp, då kör vi en revansch. Och en tävling och ett straff. Mellan systrarna tänkte jag säga, det är vi inte. Syskonen här. Så 500 tummar upp och vi kör en revansch. Då utmanar jag Emily i en tävling. Jag antar utmaningen. Let's fish!